vill dricka öl. Jag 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 vill dricka öl. Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Nu ska vi dricka Stigbergets syndafloden. Och min älskade kära fru här ska få öppna på sitt eget lilla vis. Varsågod. Hon jobbar så. Så att nu får vi fördela den här burken lite. Väldigt konstigt det luktar. Det är som, det är som du pratar om Stinkberget och jag trodde du pratade om mig. Jag sa Stigberget och det brukar jag bestiga. Jag tyckte du sa Stinkberget. Nej, som att Stigberg. Jag är fet och jag luktar illa. Ja, fast varför ska jag säga som dig för när du inte är fet och du är snygg? När jag luktar illa. Nej, den förnekar du inte. Nej, jag menar inte. Allt negativt som du går på att prata om finns inte i mina ögon och öron. Du brukar säga varje dag att du är ful. Ja, men det är världens vackraste. Mm. Fast, nej. Det var gulligt. Mm. Mm. Ja. Och så låter vi Noahs ark gå utåt mot kameran här när vi rättar den ner i burken. Varför tror ni inte är den syndafloden för? För att det är ett kristet. Men varför har de satt en pelikan? Ja, för det är en pingfågel. Det är väl ingen pelikan? Pingvin? Det är ingen pingvin. Det är ju sån här näbbfågel. Ja, men det är ju sån här. Det finns ingen logik i den här bilden. Jo då, men det är du som inte kan historia och religion. Hur som haver, Stigberget, Göteborg, och vi har 6,0%, det vet jag för att det brukar ligga någonstans mellan 6 och 6,5% när de kör sina brygder, så att säga. Så vad tror du? Kan ni, jag får feeling att det kan innehålla en spår av grapefrukt bara för att det är den typen av röd mättafärg. Vad tror du? En spår, sa du. Va? En spår. Ett spår. En spår av grapefrukt. Mm, där kommer den. En grape. Jag tycker. Mm, verkligen, den smakar mycket grape. Jag tror de är väldigt duktiga på att inspirera på att köra tema på färg och sådär. Ja. Och jag själv har ju pluggat teater och sådär, utbildat mig med marknadsföring, vad färg kan symbolisera och så vidare. Så att jag vet. Jag vet hur Stigberget jobbar. Nej, får man inte heller dricka om man är fet. Nej, det får man inte göra. Det är när hon säger fet stämpeln. Ja, då får du sluta dricka nu då. Ja. Det var du som sa att du var fet, inte jag. Så, nej men det var väldigt grapefruktigt. Mm, och jag har lite svårt för det. Mm. Jag vill inte det här. För mottaget direkt bara låter rinna ut. Det hugger till varje klunk. Tyvärr. Ja, men det är någonting som alltså, jag tycker överlag grapefrukt är inte gott. Nej. Det är surt. Surt kanske nödvändigtvis inte är. Men det är någon konstig smak som tar emot. Mm. Något skit är det med det. Ja, så tyvärr. Men jag tänkte att Stigberg brukar kunna leverera ändå. Det viktiga är att de har fiskmåsen i förgrunden, för de har alltid fiskmåsen. Är det den som jag trodde var skalperad? Ja, precis. Mm. Det är samma bryggeri. Ja. Och sen är min favorit är West Coast IPA med fiskmåsen utan skalpering. Det är flamingo, det är val, mm. Det är noshörning. Men fattar inte att det är Noahs ark. Myrslo. Och en räv med björnkropp. Ja, det finns honom också. Men det var lite besvikelse för att jag jag är inte sån. Jag tänkte ja, men jag ger dem chans för att jag undvikit grapefruktbaserad öl. Men jag kände när jag öppnade den. Ja. Och så då kommer det som en grapefruktskalet bara följde med och bara ligger och cirkulerar. Det var lite grapefrukt blandat med typ gammal fis och då kände jag liksom nej. Alltså det här var jobbigt. Det var ingen jättehöjdare. Nej. Alltså det, nej. Inget sura heller. Det är unket. Ja. För grapefrukt och unket. Och det här kan tyvärr vara den sämsta vi har haft ja, på kanalen. Ja, alltså till och med jag har kört. Oj, under hela din karriär.
Åh fy. Och tur vi köpte bajen. Ja, men den var svårdrucken. Mm, den var inte alls bra. Sen finns ju de som tycker om just det här typen, men vi är inte en av dem, tror jag. Jag får lite dåligt samvete, för det känns som att vi verkligen bara trashar den här ölen. Men det är inte meningen. Nej, jag älskar ju djur också. Jag tycker men, så det är inte med alla djur här. Nej. Dricker du djur? Nej. Den här får bara en 2. Jag tänkte samma sak. Ungefär. 2,2. No offense till Stiberget, för Stiberget levererar riktigt bra grejer i vanliga fall. Mm. Burst Ghost och Amazing Haze tycker jag om också. Mm. Det är något du provat och inte vad jag vet. Jag har inte visat det för dig. Det finns på bolaget här i Skistina. Men nej, tyvärr. Knappt en 2, 1,8, men vi har väl inte 2. Vi kan säga 2 då. Mm. Så att, ja, det blir en kort video. Så, skål på att överleva det här. Skål. Hej.